Paka, lägret börjar lida mot sitt slut. Hur har det varit så här långt? Det har varit gött faktiskt. Med varmt, gräs, bra mat, bra hotell och bra matcher. Och det har varit riktigt bra. En match återstår, Molde, imorgon. Ja, de möter ju Sevilla. Europa League om någon vecka eller något. Så det kommer förmodligen bli en jättetuff match. Vad tar man med sig från ett sånt här långt läge när man är ung och nyuppflyttad som du är? Ja, det är ju erfarenhet. Man har lärt känna nya människor som är lite äldre. Det är klart det är ju annorlunda när man är lite yngre och man... Ja, om ni förstår. Så det är bra. Det känns som man tar steg varje dag. Ja, det gör man. Man kommer in i det bättre och bättre tycker jag i alla fall. Så det gör jag verkligen.